Det är dags. Ännu ett pris att gälla ut. Följ med här. God dag i stugan. God dag i stugan. Har vi någon Cecilia och Jessica här kanske? Hej. Ni kan få lämna här borta. Hej. God dag, god dag. Mycket trevligt att se er här idag. Ni kanske undrar vad vi gör här. Ja. Det är nämligen så här att vi har en liten överraskning åt er. Ja. Årets pris för årets företagare har gått till er två. Ja. Ja, även, även här med. Precis. Kom du fram också, det går så bra så. Ja, ja. Så att vi vill gratulera er för detta pris. Och Karin Lindholm här från Företagarna ska dela ett pris till er. Så varsågod. Jag har en motivation här som jag skulle vilja läsa upp inledningsvis. Jag är kanske känd för lite olika roller här i kommunen, men just idag företräder jag Företagarna eftersom jag har kommit in i deras styrelse. Och vi hade ju många förstås i den här kommunen som är duktiga, men vi tyckte ändå att Lindes båtar i Tingsryd har genom ett starkt lokal förankring, en unik produkt, en ständig produktutveckling, väldigt väl genomförd marknadsföring och ett otroligt tillväxt 2020. Och återigen visat sig värdiga att motta den här utmärkelsen årets företagare. Och Linde har ju tidigare tilldelats den här 1989. Oj. Det är alltså 31 år sedan. Och att det har dröjt så här länge att återeröva priset måste ju förstås bero på att många andra här i kommunen också är duktiga och starka i sitt näringsliv. Så det finns många medtävlare. Men, och som håller över tid och som håller över generationer. Och det är ju Linde ett lysande exempel på att ni gör. Så av den anledningen så ska vi då överlämna en plakett. Ja, verkligen. Tack så mycket. Var det överraskande? Ja, det var det. Ja. Ja, jag har verkligen sagt något. Det är... Nej, jag pressat honom. Mycket bra, mycket bra. Vi tycker att de är överraskande. Så vi var med sådär. Det blev lite tagna på. Ja, och du tar emot ett diplom. Och så har vi den här utmärkelsen. Tack så mycket. Den är lite rajig. Och sen har vi blommorna. Det är blommor. Ja, ja. Ja, den är väl klar av blommor. Tack så mycket. Ett stort grattis till detta pris. Tycker jag att vi applåderar vi som är här. Tack så jättemycket. Varsågoda. Och jag hoppas ni tycker det är värt att fira, för här är också ett presentkort för att åka till Torre och fira en god middag tillsammans. Åh, vad trevligt. Gud, vad trevligt. Det tycker jag inte mycket. Det har man inte gjort för mycket nu. Nej. Och sen har jag en sak till, och den skulle förstås vara ett par här, för det är Jessica och Cecilia vi tänkte vi skulle uppfatta idag. Och det skulle ju vara två pins. Och med behörigt avstånd så får jag väl göra så här. Hur har året varit? Det här speciella året för Linde, kan ni... Nu pratar vi 2020. Ja, 2020. Ja, vi är ju på 2021 nu. Förra året var ju fantastiskt. Mycket på grund av corona också. Ja. Vi tillhör ju en av de branscherna som har fått en positiv effekt av corona, tyvärr, eller vad man ska säga. Ja. Så att försäljningen har ju ökat jättemycket. Och den håller ju i sig även nu under 2021. Ja, jag tittade just idag på det. Förra året ökade vi 43%. Och i år har vi ökat hittills 36% till och med idag. Så det är väldigt mycket. Ja, så nu, det är mycket märkligt. Vi är ju nästan slutsålda mycket redan i mars. Och så vi kämpar med att jobba övertid i 2 månader nu. Vår utmaning har ju varit att få tag i material och personal för att producera så mycket produkter som möjligt. Så vi kör så hårt det går bara. Vi har länge tänkt att det går inte öka så mycket i Sverige till, men tydligen gör det. Men däremot ökar vi även på exporten nu. Mm. Och det är jättekul. Vilka är era stora marknader på exporten? Det är Norden. Det är Norden. Mm. Men, och vi satsar mycket på Finland och Tyskland nu. Så det är en ny satsning.
Vad roligt. Men möjligheten att kunna öka så upp till 40% som vi gjorde förra året, det var ju helt och hållet på grund av att vi hade ett normalt ett bra lag som vi tömde. Mm. Vi skulle ju aldrig kunna ha varit så snabba med att producera så mycket mer. Nej. Det laget som vi alltid vill hålla för att ha en god nivå på service och leverans. Mm. Ja, snabbhet, så tömde vi det helt. Mm. Om man ska ta lite siffror så var det ju då vi tillverkade 2200 enheter, vi sålde 2600. I år ska vi tillverka 2800, tror jag. Det är lite oense om det. Men ja, vi klarar inte med ett punkt. Vi får se. Vad kul, då önskar vi er lycka till för kommande år. Och ge en applåd igen för detta pris. Kära invånare i Tingsryds kommun, vi har haft en underbar turné här i år och vi vill passa på att gratulera årets vinnare i Näringslivsgalan. Vi hoppas att vi kan se er alla kanske på plats nästa år eller så fort som möjligt. Den här digitala turnén är avslutad idag. Nu ska jag hem, ta en kopp te framför brasan och önska er alla en trevlig fortsatt dag. Tackar!